Hej, Joakim Boive, Infogra Solutions här, idag igen. Förra gången tittade vi lite grann på teori och idag tänkte jag lite mer praktik. Så därför ska vi titta på lite HTML-kod och så kommer jag att stega igenom och förklara de olika raderna. Kommer med lite tips, varför det ser ut som det gör. Ja. Det kan nog rent av finnas ett och annat tips även för de som har hållit på ett tag. Vi tar det lite snabbt. Tillsammans med den här videon så finns det en länk till lite källkod. Det ska vara en zip-fil som ni extraherar på ett lämpligt ställe. Och den innehåller de här filerna. Och den vi börjar med är index.html. Ni kan öppna den i Notepad eller vad som helst. Själv använder jag WebStorm från IntelliJ. Det kommer finnas en länk till den i tillsammans med videon så ni kan kika. Jag tycker att den är helt suverän, men för det här ändamålet så duger det gott med bara Notepad. Ja, så här ser då en ganska basic HTML-sida ut. Det har tillkommit en del från introduktionskursen. Du kan kika på den i en browser. Inte allt för spännande eftersom vi inte har stylat den särskilt. Det är en rubrik, det är text, det är en bild, mera text och så är det en unordered list på botten här med lite länkar. Men vi kikar på källkoden först får vi se hur det ser ut. Som vi pratade om tidigare så har vi en doctype överst. Och det hade ju att göra med att vi vill att browsern ska vara i standard mode och inte i quirks mode, så vi får en någorlunda cross browser lösning, alltså för Firefox, Internet Explorer, Chrome, Safari, vad ni vill. Så har vi satt en doctype enligt HTML5 standard. Och så har vi en HTML-tagg där vi har satt language-attributet till SV för att den är skriven på svenska. Head-taggen ska innehålla vissa saker och vissa saker kan bara ligga här. Bland annat så har vi title-taggen som ska komma här. Och det är ju det som visas i toppen på browserfönstret som även syns i länken till sökresultaten på sökmotorerna. Och när du bokmärker sidan så är det den här texten som kommer synas bland bokmärkena. Sen har vi en metatagg som jag inte har gått in på så mycket tidigare. Men den kan man bland annat använda som här för att spesa vilken typ av teckentabell som används. Alltså vi som har svenska tecken till exempel ingår i UTF-8. Man kan gräva ner sig där ganska långt. Men i det stora flertalet fall så duger det bra att sätta den till UTF-8. Vanligtvis så sätter man den egentligen i content-headen från servern. Men som ni ska se sen, om man ska validera sin HTML-kod så slipper man en varning även om man sätter den här. Och vi kör ju bara statiska HTML-filer. De serveras alltså inte från en server. Så vi har ingen kontroll över eventuella HTTP-headers som skickas med sidan. Liten parentes. Nedanför har vi här först en HTML-kommentar. Och det här är egentligen det tidigaste stället som man kan skriva kommentarer på. Det är alltid bra att dokumentera sin kod. Så att det bör man göra. Och det här är det tidigaste stället man kan göra det på. Särskilt om du använder annat språk än engelska. För att hade jag flyttat den här kommentaren och lagt den här, då har jag inte skickat med vilken teckentabell som jag använder. Och då tror browsern att det är UTF-8. Och då kommer man få fel när man validerar. Det kommer inte se någonting i browsern, men det blir ett valideringsfel. Så för att undvika det valideringsfelet så antingen så kan man kommentera på engelska
Då går det bra om man lägger den här. Jag brukar vanligtvis skriva mina kommentarer på engelska för jag tycker det blir krystat att göra det på svenska. Men det gör ni naturligtvis som ni vill. Så i det här fallet, som vi har kommentarer på svenska, så får vi lägga den under metataggen som definierar vilken teckentabell som den här sidan har. Så den är bra att ange. Den gör ingen skada. Nästa, som är nästan ett måste för publika sidor i alla fall, det är description-taggen. Och vad den gör, den skickar med en text som också används av sökmotorerna, som ni kommer se under sökresultatet när ni gör en sökning. Om man tittar så här till exempel, så kan vi göra en sökning på detta viset på Google. Och då får vi en träff. Och det här är alltså title-attributet som ni ser här. Och nedanför den här texten kommer från meta-taggen description. Så den är rätt så bra att sätta, får man säga. Nästa har vi en style-tagg. Jag pratade lite om styling tidigare. Och den här gör egentligen inte så mycket vettigt. Det har mest att göra med att vi förbereder oss för vidare kurser där vi berör HTML5. Och då finns det en mängd nya taggar, massa nya roliga saker i HTML5. Och för att äldre browsers ska förstå de här så sätter vi en styling på dem till att de ska vara blockelement. De gör egentligen i det här läget inte så mycket annat än är just blockelement, som ni kanske kommer ihåg, som till exempel div-taggen eller p-taggen eller ja, några av de taggarna. H-taggar och så vidare. Vi definierar dem som blockelement helt enkelt för att vi ska kunna styla dem sen framöver. Här har vi någonting som är nytt som vi inte har pratat tidigare om, och det är något som kallas för conditional comments. Det är egentligen en vanlig HTML-kommentar, men med lite i-only-logik som gör att man kan välja att det här kommentera bort det här om det här värdet inte är sant. Och i det här fallet så har vi då skrivit att om i är mindre än 9, då ska du visa det här. Annars ska du kommentera bort det. Det vill säga, kommer det en IE-browser som har version 9 eller senare, IE9 eller IE10, då kommer den browsern inte att se det här. Och kommer det då en tidigare version, det vill säga 8, 7, 6 och så vidare, då kommer de att se den här koden och de kommer att ladda ner det här scriptbiblioteket. Och det har också att göra med HTML5, att man kan styla de nya HTML5-objekten. Tänk inte gå in så mycket mer på det, men den där gör ingen skada. Den är bra att ha där. Utfall att ni får för att experimentera lite med HTML5 så kommer det att fungera även i tidigare versioner av IE. Alla browsers som inte är IE, de begriper inte det här utan ser det bara som en kommentar och kommer alltså inte att ladda ner det här scriptbiblioteket. Exempelvis Firefox och Chrome har ju redan HTML5-stöd, så de behöver inte den hjälpen. Och därför behöver vi inte lasta ner dem med att ladda flera externa filer. Vilket är bra för prestanda. Värt att notera att från och med IE10 så kommer inte det här att fungera längre. För att de har i all sin visdom valt att inte stödja conditional comments längre i IE10. Så då får man hitta på något annat. Till exempel server-side, sniffa server-side vilken browser det är som kommer och visa eller dölja den. Beror ju på lite hur er setup ser ut. Men än så länge, IE10 är inte lanserad än, den finns i en preview 2-release man kan tacka ner. Den har inte kommit än och det lär väl dröja innan den kommer upp i några volymer så att man behöver bekymra sig allt för mycket över den. Ett till lite trick ser vi här. Jag behöver inte skriva hela HTTP eller HTTPS på detta viset. Sådär, eller sådär, beroende på vad du använder för protokoll. Utan vi kan korta ner det till det här. Så att kommer du hit via en HTTP, via HTTP-protokollet, det vanliga okrypterade protokollet,
så kommer den själv att lägga på HTTP. Och råkar du använda HTTPS så då lägger den på HTTPS här. Så slipper man hålla reda på det själv. I vanliga fall kanske du skulle använda en CGI-variabel eller någonting sånt på serversidan för att ta reda på vilket protokoll. Men det behöver man alltså inte bry sig om, utan det duger gott att skriva på det här viset. Ja, sen kommer vi ner, slut, head tag, body tag, och så har vi en div, alltså en block, ett blockelement med ett id-attributset. Den gör egentligen ingenting, utan det är en wrapper heter det för ditt content som du har inom body taggarna. Och det är en bra practice att använda, alltså jag rekommenderar det, för det underlättar när man ska göra sin styling. Man kan minimera i alla fall antalet problem som man får, cross-browser och lite sådana saker. Man kan ju, till exempel om vi vill sätta en margin, alltså en marginal mot hörnerna på webbläsaren, så sätter vi det då på den här. Man skulle kunna satt padding, som det kallas då, på bodytaggen också. Men man kan få lite oförväntade resultat. Så att det där är en bra regel. Sen har vi en H1-tagg. Rubrik. Alltså. Och innan HTML5 så skulle man bara ha en H1-rubrik. Per sida. Sökmotoroptimering. Det är ändrat i HTML5. Men än så länge så är det inte fel att göra på det här viset i alla fall. Så om ni inte använder de nya HTML5-taggarna så rekommenderar jag att ni fortfarande bara använder en H1-tagg. Däremot de övriga taggarna, H2, H3, H4 och så vidare, är det fritt att använda hur många som helst. Men bara en H1-tagg. Ja, och sökmotorer, de börjar ju uppifrån och ner, så då vill man ha den viktigaste informationen överst. Så det kan också vara värt att tänka på när man skriver sin text. P-tag, inte så mycket nytt där, en paragraf bara. Skulle kunna vara ingress. Och sen kommer ytterligare en conditional comment här. Och den är också lite special, det är ytterligare ett trick som kan vara bra att kunna. Och vad den här gör är då att den visar detta för alla browsers som inte är IE. Det är ett litet trick för att lura de som kommer att, som inte är IE, som egentligen inte förstår det som står här emellan. Men man börjar för en browser som inte förstår det här, kommer att se det som start HTML-kommentar och slut HTML-kommentar. Och alltså kommer den att visa det här. Medan IE som förstår den här texten här inne kommer att dölja det. Precis. Så då kan man ju presentera content. Eller man kan länka in filer, exempelvis, som vi såg här uppe. Man kan länka in ett skriptbibliotek beroende på vilken browser, vilken version av IE som kommer. Man kan inte använda det inom sitt JavaScript-bibliotek eller inom sitt stylesheet. För att det här är ju, som namnet antyder, en HTML-kommentar och får bara användas på HTML-sidor. Annars så kommer det inte att fungera. Man kommer få fel, konstigheter. Så att det är bara i HTML-sidan som man kan använda det här. Så att vad den här gör då i klartext egentligen är att om jag surfar in på den här sidan med Chrome så kommer den att visa den här texten. Då använder en browser som inte är IE. Och kommer jag in med Internet Explorer så kommer den att visa den här texten istället. Du använder IE som browser. Alltså på detta viset. Här ser vi använder Chrome och jag får då den här texten. Ja, ytterligare en p-tagg. Ingen nytt där. Borde vi börja bli lite bekanta vid det här laget. Här nere kommer en img-tagg som jag pratade om tidigare för att visa bilder. Och den har då ett src-attribut som, som ska peka på en URL. Och i det här fallet så är det en, vad man kallar för en relativ URL. Alltså den är relativ till var den här filen befinner sig i strukturen. Ursäkta. Alltså att om vi tittar i vår filstruktur som vi ser här ute till vänster så har vi
den filen som jag har öppen. Och sen har jag en IMG-mapp med min bild i. Och i och med att den där finns där så kan jag utgå därifrån. Annars så kan man ju skriva hela sökvägen. Men det blir en massa onödigt skrivande och det gillar vi inte. Så man kan alldeles yppligt använda så kallade relativa URL:er. Det är lite skillnad när man länkar till andra sidor och sådär. Men det får bli en annan övning. Bilden ska ha ett width-attribut satt. Och det ska vara samma storlek som bilden har. Kanske inte kommer som någon chock. Men ibland så är man frestad att använda de här för att resiza bilden. Alltså ändra storleken på bilden mot vad den egentligen är. Kanske att jag vill ha halva storleken mot vad den är. Och jag har inte tid eller vill inte, kan inte justera storleken i exempelvis Photoshop. Så då skulle jag ha något sånt där storlek. Och det fungerar ju. Men browsern är väldigt dålig på att ändra storlek på bilder. Och dessutom nu förminskar jag den och det betyder att jag laddar ner en större bild än vad jag behöver. Vilket tar extra mycket bandbredd. Så att det där är en jättedålig idé. Undvik det. Ska ni ha en mindre bild, gör den bilden mindre. Det är mitt råd. Alt-attributet. Det vill säga att om den här bilden inte finns av någon anledning så jag kanske har flyttat på den. Nu byter jag bara namn. Så att den här bilden finns inte. Går hit, här om sidan, så får jag upp den här texten. Och det är ju bra ur den aspekten. Det händer ju, kan hända oförutsedda saker på din server som du kanske inte har fullständig kontroll över. Men den används också av skärmläsare. Det vill säga för synskador och andra som hälsar på din sajt. Det gäller även sökmotorer. De har lite svårt att läsa och se att det är en bebis på din bild i det här fallet. Så därför skriver man ut det. Då blir sökmotorer och skärmläsare jätteglada. Sen har vi titelattributet. Det har jag nämnt, tror jag, tidigare. Jag kan nämna det igen. Det är det som visas när man hovrar över en text. Så får man en liten pop-up, eller vad man ska kalla det. Med lite mer information. Det är alltid trevligt. Man kan ha det på allt möjligt. Bilder, länkar, knappar. Kan man fylla i lite mer vad den här knappen kommer göra så att användaren är förberedd. Ge lite instruktioner kanske. Samma sak här. För sökmotorer så är det här nyttigt. Fyll i det. Också ett tips. Lite mer p-taggar. Sen kommer vi ner till en UL, det vill säga en unordered list. Och då har vi ju navigeringen här i botten på sidan. Nu är den väldigt simpel. Men på en större sajt så skulle det vara flera länkar och då är det bra att ha en struktur på dem. Och det är rekommenderat att man lägger dem i en anordnad list på det här viset. För den är lätt att styla sen med style sheets, vilket kommer i en kurs längre fram. Så då får vi prata lite om en semantisk data och så vidare. Och då får man en struktur som relaterar till varann. Och det är lätt att knyta funktioner till det här i efterhand exempelvis. Länktaggen A har vi nämnt ett par gånger men inte så här detaljerat. Den kräver då ett href-attribut som i det här fallet pekar på en annan fil. Men det kan också vara något som kallas för en anchor-tagg. Så något sånt här. Ankare. Så. Så det, med hjälp av ankertaggar så kan man hoppa direkt till andra ställen på sidan. Det vill säga, har du en stor sida så kan man, till exempel om man har ett innehållsindex i början på sidan så kan man klicka på en länk där så hoppar man till rätt ställe direkt längre ner på sidan. Eller man kan ha en i botten på sidan som hoppar direkt upp på toppen så man slipper scrolla ihjäl sig. Lite sådana saker. Men i det här fallet där pekar vi alltså på en annan URL, annan fil. Och det här är mycket debatterat, target-attributet.
Ursprungligen så använder man det i frameset för att kunna peka ut vilken frame på en sida som man vill uppdatera med en ny URL. Och i det här fallet så använder den för att öppna den här filen i ett nytt fönster. På detta viset. Klickar vi på den så öppnas den i ett nytt fönster. Nackdelen med det, som vi ser, finns ingen backknapp. Går inte att backa för det är ett nytt fönster. Och det är enligt alla usability proffs som är betydligt bättre på det här än vad jag är. Tycker att det är en dålig grej. Och jag är böjd att hålla med. Bättre är att länka till samma. Alltså fortsätta bara öppna den i samma fönster. Och ska man inte göra det, se då till att skriva någonting, till exempel title, taggen eller ännu hellre i texten till länken. Den här öppnas i ett nytt fönster. Så att även de som inte är så vana att surfa förstår vad som händer. Så att jag rekommenderar, låt bli att använda den där. Och när vi ändå är inne på frames och framesets så har man tyckt att ja, det har varit bra att använda framesets. Därför att man tror att det på något vis ska bli effektivare. För att när man då, man slipper ladda om sidan och ja. Det är mer nackdelar än fördelar numera. Har man en korrekt uppsatt sajt, vi kommer gå in på det i en kurs längre fram, men jag bara nämner det lite förbigående. Att är din sajt korrekt uppsatt, det vill säga med cachning och annat, så finns det ingen anledning längre. Det är bara besvär. Sökmotorer har svårt att läsa framesets. Det har blivit bättre på senare år, förut kunde de inte alls. Men det finns massa andra nackdelar. Det är svårt att bokmärka en sida. Det är svårt att skriva ut den. Ja. Stay away i mitt råd. Frames gör ingen glad. Ja, det var det om första exemplet. Så det är för att rekapitulera lite snabbt. Vi har satt ett lang-attribut för att säga att till skärmläsare och sökmotorer bland annat. Här skriver den här sidan skriver på svenska. Vi har satt en metatagg där vi berättar att vi använder teckentabell ut i Afotta, vilket fungerar på svenska. Kommenterar vi på svenska så måste kommentaren ligga efter metataggen där vi definierar vår teckentabell. Kommenterar vi på engelska så behöver vi inte bekymra oss om det. Och som sagt, jag rekommenderar egentligen att skriva kommentarerna på engelska, särskilt om man jobbar nationellt. Metatag description, det var den som visades i sökresultatet på sökmotorerna, så den är viktig. Fyll i den till något vettigt så att ni får folk att klicka på era länkar om de hittar det på Google och diverse andra sajter. Conditional comments kan vara praktiskt att använda, stöds inte av IE10, Internet Explorer från version 5 och till och med 9. Stöder de dock. Vilket gör att man kan skicka särskild data bara till IE9. Eller förlåt, bara till Internet Explorer. I det här fallet så skickar vi då ett scriptbibliotek. För att stödja HTML5-taggar så vi kan styla dem. Och vi hade även ett litet trick för det. Att vi kunde slippa bry oss om vilken typ av protokoll som används. Alltså om det används HTTP eller HTTPS. Så kommer browsern automatiskt att lägga på det här. Så blir det en sak mindre att reda på. Och vill man dölja information, data för alla versioner av IE. Så kunde man skriva på det här viset. Så att Chrome, Firefox, Safari. Ja, vad är det mer? Det är väl då. Finns några stycken till. Kommer att se det här medan IE inte kommer göra det. Så att här kan vi också länka in andra stylesheets, scriptbibliotek, text, vad du nu vill. Bildtaggen, spes alltid, bredd och höjd. Och att det är korrekt bredd och höjd som bilden är på. Försök inte göra resize i HTML, det är dåligt. Därför att det är genererad dålig prestanda. Och förminskar bilden så skickar du med för mycket data.
vilket är helt onödigt. Förstorar bilden så kommer den inte bli tillnärmelsevis lika bra som att om du förstorar den i något bildredigeringsprogram som Photoshop. Så undvik det. För bästa prestanda ange, och särskilt ska jag säga, om man har bilder i en tabell. Då kan man få mycket sämre prestanda på lite större sidor om man inte har angett storleken på bilden korrekt. Alt-taggen ska alltid anges, i alla fall så länge det är en bild av betydelse. Det finns undantag, men det är bra att alltid ange allt. Vart lite vitsigt. Och den visas alltså då när bilden är trasig av ändra anledningen, eller om det är något som kommer som inte kan se bilder, som sökmotorer och skärmläsare. Title-attributet poppar upp lite mer information. Också bra att ange. Funkar på bilder, knappar, text på de mesta ställena. Och visas när man hovrar över. Och så hade vi en anordnad list med navigering i. Vilket är en best practice, lätt att styla, semantiskt. Ja, snyggt och prydligt. Det var det hela om grunderna egentligen. Vi tar och hugger på nästa exempel. Formulär. Vi kan kika på hur den ser ut först. Vi går till vårt formulär som är skrivit. Himla enkelt. Samma sak här. Rubrik, paragraf. Och sen har vi något som heter ett fieldset. Fieldset är bra. Vi ser det här nere. Tidigare, informationen tidigare är från föregående exempel, så det tänkte jag inte gå igenom. Utan vad vi har här är då formulärtaggen och sen har vi en fieldset-tagg. Och fieldset-taggen är alltså en gruppering utav relaterad data som vi ser här. Och för att sätta en rubrik eller vad man ska kalla det så har vi en legend-tagg. Och det är då den där, mitt formulär. Som du ser här, det är snyggt och prydligt, helt gratis. Och lite längre ner så har vi label-taggen. Man ska i princip alltid ange en label för sina fält i formulär. Det här är ett fält och det här är en label. Och varför ska man då göra det? Jo, därför att när man klickar på labeln så hoppar markören direkt i fältet. Ja, okej, okay, det verkar bra. Och kanske inte helt uppenbart så här när man bara tittar så här. Men när man går ner då på radioboxar, det vill säga de här, eller radio buttons, så är de ganska små. Särskilt om man kör lite högre upplösning. Om man kanske har lite svårt så här med precisionen på musen. Och vi gillar ju att underlätta för våra besökare. Så istället för att försöka pricka den här lilla pricken i mitten, så kan man också här då klicka på texten istället, som är betydligt större och lättare att pricka. Och per automatik då så blir motsvarande radioknapp ifylld. Himla praktiskt. Så det är mitt råd. Det är för att kunna validera för användarvänlighet och sånt framöver, så är det också ett krav. Och den skriver man då på det här sättet. Label, och så anger man ett for-attribut som pekar på ett ID till ett fält. ID har vi här. Här är fältet som den pekar på. Och de här två måste ju då stämma. Annars så kommer inte det fungera att klicka på texten som är här. Förnamn. Ser du här? Förnamn där. Så det är någonting som man måste tänka på. Man kan göra på lite olika sätt. Jag har radat upp ett antal olika här. Det vanligaste sättet är kanske att man gör på det här viset. Så. Ser likadant ut. Det finns lite olika anledningar till hur man vill göra. Man kan gruppera sina element på olika sätt. Det här är ett sätt och ett helt giltigt sätt att få
lite struktur på sina saker och göra så här, så kan man styla det här som ett block till exempel, labeln, och då behöver man inte ha någon p-tagg runt om på det här viset för att det ska hamna på varsin rad. Så jag gör så här istället. Snabbt. Så. Sen att allting hamnar på samma rad. Och det är kanske inte så lätt att läsa och använda. Och det gör ju det därför att det är alltihopa det här är inline-taggar. Som vi pratade om i första kursen. Inline- och block-taggar. Så då finns lite olika alternativ. Kan man lite styling, så då kan man göra så här att man stylar den där och sätt. Man kan ändra nämligen att få inline-taggar att bete sig som block-taggar. Nu är det här lite överkurs, men bara för att bevisa att det går. Så kan jag skriva så här. Displayblock. Så. Nu var det inte riktigt som jag visade tidigare. Utan den här, eftersom den här är wrappad som man säger. Alltså att labeltaggen ligger både runt texten och inputfältet. Så hamnar de på samma rad. Enkelt. Jag behöver inte ha någon radbrytning eller någonting annat. Men här så blir det då, eftersom den här labeln bara är wrappad inom labeltaggar och input-taggen står utanför, så hamnar de följaktligen på nästa rad. Det beror på lite grann hur man vill styla sin sida. Men det var lite överkurs. Nog om det. Vi går vidare. Här nere har vi en select-tagg, och det är alltså den som genererar den här drop-down-taggen. Och där har vi någonting som jag tycker inte används tillräckligt ofta. Och det är taggen opt-group. Och vad opt-group gör, det är att gruppera relaterade val. Så har man en stor lista här, kanske 20, 30, 100, vad vet jag. Så gör opt-group-grupperingen att det blir lättare att hitta för användaren i listan. Nu är det väldigt få val här. Men om vi tänker oss att den här hade varit betydligt längre, så hade det blivit lätt att gruppera dem på det här viset. Så det är någonting jag kan rekommendera för längre listor. Field set har vi här uppe för hela formuläret. För att få den här kanten runt så här. Och det är helt i sin ordning att lägga fieldsets i andra fieldsets. Det kan vara bra. Till exempel för radioknappar. Radioknappar hör ju ihop med varann. Man kan ju bara ha en radioknapp inom samma grupp vald. Det är det som är själva definitionen på en radioknapp. Alltså att om jag klickar på den där, så blir den vald. Klickar jag på nästa inom samma grupp, så blir den, försvinner den. Man kan bara göra ett av valen som är giltigt. Vill jag kunna kryssa i bägge, så måste jag välja att det här ska vara en checkbox istället. Och den ser då ut så här. Så. Vart en checkbox istället. Och då är det helt i sin ordning. Och kryssa i fler. Och det är ju omtänksamt att gruppera dem där. Det är inget måste. Men jag brukar rekommendera det. För då, återigen, vi har då semantisk relaterad data som gör att det är lätt att koppla ihop att de här hör ihop. Så till exempel när jag ska validera den här sidan eller något med JavaScript framöver, så underlättar det att lägga upp det på det här sättet. När man använder då radioknappar på detta viset. Det som gör att de hänger ihop, det är då name-attributet. Name-attributet på bägge ställena här heter ju samma sak, vilket de måste göra. För det är det som binder dem samman. Så att man bara kan välja en åt gången. Heter de olika saker, så kan man välja bägge, för de relaterar inte till varandra och kommer sparas då i två olika fält på din server. Om du nu har en server att spara ditt formulär till. ID-attributet däremot. Måste ju vara unikt. Så man kan bara ha ett ID-attribut. Som heter något unikt.
Så därför heter de olika på de här ställena. Det är bara name-attributet som kan vara samma. Och följaktligen får man dem att relatera då till varandra. Inte konstigt än så. Det om formulär. Kika på lister. Lister är ju bra. Har vi nämnt förut för att strukturera data. Och det finns lite olika typer av lister. Det är helt okej att lägga lister i lister om det är så att det är relevant. Vi kan kika hur de ser ut. Ser ut på det här viset. Först här har vi då en unordered list. Och den har ju som default en vanlig punktlista. Går att styla, ta bort, lägga till, ändra vad man vill. Men som default så blir det bara svarta punkter på det här viset. Nästa är en OL, det vill säga en ordered list. Och den räknar själv upp och ner. Du kan få rumänska tecken, vad du vill. Du har grekiska alfabetet eller hur du nu vill att den ska se ut. Och det stylar man med hjälp av CSS. Men ganska praktiskt. Och pratade om det tidigare, men en unordered list lämpar sig väl då för exempelvis navigering. Ordered lists, vad ska vi säga, kan vara bra till innehållsindex kanske. To-do-lista, prioriteringsordning, vad du nu kan hitta på. Och den tredje listan som används väldigt sällan av någon outgrundlig anledning är definition list. Definition list har en definition term och en definition description. Och i det här fallet så är då den här min definition term och det här är min definition description, alltså beskrivning av termen. Info resolutions, min definition term och detta är min beskrivning av info resolutions. Jag skulle kunna ha flera definition descriptions nedanför här. Det är helt i sin ordning. Lite beroende på vad det är man ska beskriva. Mycket praktiskt, exempelvis för en diskussionstråd skulle en definition list lämpa sig ytterligt. Huvudrubriken är då definition description och sen så nedanför kan man ha definition terms. Här har vi blandat en ordered list i en unordered list i en ordered list med definition list. Så kan det bli på det här viset. Kan bli precis hur komplicerat som helst. Gäller bara att hålla tungan i rätt mun så brukar det mesta lösa sig. Och den ser ut på det här viset. Unordered list med första listelementet som innehåller en lista som är ordnad. Helt i sin ordning. Första listan som är en definition lista som har en definition term med två stycken definition descriptions. Slut på den ordnad listan, alltså 1. Här kommer en 2. Ny definition lista med en definition term och en definition description. Slut på lista. Ordnad, slut på ordnad lista, slut på oordnad lista. Ser ut så här. Oordnad lista, ordnad lista, definition, term, två stycken definition descriptions. Och eftersom den ordnade listan fortsätter ha en punkt till så blir det en 2 där. Men vi har fortfarande bara en punkt för den oordnade listan. Ja, lister. Använd dem mycket praktiskt, semantiskt, bra, strukturerat. Lätt att gå igenom sen med JavaScript, koppla på funktioner. Exempelvis om man vill ha en enkel expandera kollapsa widget, att jag skulle kunna klicka på den här till exempel, så skulle jag kunna stänga hela den här delen. Man tänker sig ett katalogträd. Så det är väldigt lätt att göra om man har strukturerat på det här sättet. Och även sökmotorer och skärmläsare gillar också lister och strukturerad data rent generellt. Den här
Verktyget som jag använder, WebStorm, grymt bra. Kan jag varmt rekommendera till, till de som vill koda lite HTML. Vad det gäller What You See What You Get-editorer så är det inget jag rekommenderar. För att de lägger på och försöker lösa en massa saker som man kanske inte alltid vill ha löst. Det betyder att de lägger på en massa data och taggar och grejer som kan ställa till det framöver. Sidan blir inte optimal. Och det är viktigare och viktigare att skriva så lite data som möjligt. Att sidan renderar så snabbt som möjligt. Att det blir så lite som möjligt att ladda ner. Och en stor anledning till att det är viktigt är att Google officiellt gått ut och sagt att man kommer även att lägga vikt vid hur snabb din sida är på att returnera data. Alltså på att visa sig. Och som allting annat, ju större konkurrens, desto viktigare är det att ha goda prestanda. Och även för de som kommer in exempelvis med mobila enheter, iPads, tablets, ja, telefoner, vad det nu är. De kanske surfar över 3G eller något annat. Mindre skoj, då är det inte så kul att behöva ladda ner 500 kilobyte data för att du har använt någon av de What You See Is What You Get-editorerna istället för att koda din HTML själv. Det har naturligtvis att göra också med vad målet är. Det är man inte så van så går det betydligt snabbare att göra en What You See Is What You Get-editor. Men det är ingen patentlösning. Ja, det var väl det jag hade att säga om detta. Och tacka för att du tittade. Det kommer att finnas länkar till WebStorm, till de här kursfilerna tillsammans med den här videosnutten. Så ses vi kanske i kommande kurser. Tack för mig!